det här med pipe fitting. Så nu går vi till schedules quantities igen och vi väljer new schedule quantities och här väljer vi ner på pipe fitting. Så under pipe fitting så finns det både böjar och T-kopplingar med mera. Vi väljer okej. Och här så kan vi först börja med att välja type. Har inte type, tycker jag borde ha gjort där. Sen så har vi size. Och sen så har vi system name, system type, system classification. Vi kan också lägga till comment för att den har ju varit väldigt användbar för att göra sorteringen. Har vi något mer? Den här längd har de inte någon speciell. Ja, nej, det blev väl så då. Okej. Nu ser vi att nu har vi en massa olika här. Om vi skulle börja med att göra den som heter stuprör. För där har vi ju comments på den. Så vi kan gå till filtreringen. Då väljer vi fills. Comments equals stuprör. Då blir vi av med alla andra och får vår lista lite renare. Och då kan vi se vad vi har här. Okej. De här kopplingarna här. Det står 90 på dem. Vad betyder det då? Jo, det betyder att det är kort gott 90-90 en böj som har 90 mm i diameter på varje sida. Fick jag inte med size? Jo, det står 90-90. Ja, och vad menas med det då? Vi kan gå till och titta på stuprören. Då är det ju de här. Men när det gäller de här böjarna, då får vi inte med vinkeln. Tyvärr. Angle står ju för 52 grader. Har vi på den här uppe då? Där har vi 52 grader. Och där har vi 52 grader. Angle är ingenting som vi kan välja till, tyvärr. Så vi får helt enkelt veta det när det gäller stuprören. Att de här böjarna är 45 grader typ. Men det är inga problem. Det finns bara 45 grader att beställa. Okej. Okay. Om vi tar nästa då. Om vi tar den som är för dräneringen. Det blir värre här för att dräneringen har ju både 90 graders. Och sen så har den ju 45 grader också. Vi går tillbaka till våra listor. De har vi ju här. Pipe fitting schedule. Den kan vi ju döpa om först och främst till böjar stuprör. Så. Sen kan vi duplicera den. Vi väljer duplicate view. Så. Och nu har vi böjar stuprör copy. Den här kan vi döpa om till böjar dränering då. Så. Vi får ändra filtreringen. Så vi går till filter och vi ändrar den till istället. Nu skulle jag ha dränering här. Har vi inte gjort den? Ja. Då får vi titta här i modellen. På 3D. Det är systemet här. Har vi lagt i commons dränering? Nej, det har vi inte. Dräner bara. Så. Så. Här har vi också en T-koppling på ett rör. Kan vi också lägga in där. Okej. Okay. Vi går tillbaka till vår lista. Böja dränering. Så vi väljer fills, comments, eller filter, förlåt, comment equals drain. Och nu får vi upp dem. Här så ser vi att vi har böjar och de är 110, 110, 110, 110, 110, 110, 110, så bra. Och när det är 110, 110, 110, då vet vi att det är en sån här T-koppling. Och de som är standard, de är ju 45 mm, 45 graders anslutning då. Ja, det här kan ju vara lite svårt för att
här har vi både böjar 45 grader och 90 grader, men vi kan inte välja angle. Det finns liksom inte med här, inte vad jag ser det i alla fall. Står det angle någonstans? No, det gör det inte. Hur tycker ni att vi ska göra för att se det? Jo, en sak vore ju att ändra kommentaren. Och vi skulle ju kunna skriva här. Drän på kommentaren. Det här är 45 grader, va? Den kopplingen där. Drän 45. Den här skulle kunna vara drän 90, för den är 90. Så. Men nu blir våran lista lite dum. Nu kommer inte de helt längre att vara kvar här, tyvärr. Det vi gör är att vi går till filter igen. Och vi ändrar på det här comment equals. Vi kan välja comment contains drän. Var det stor bokstav på drän? Tror du det? Ja. Och då kommer den att ta med alla som innehåller det här. Förstår ni skillnaden? Så att om jag väljer filter nu, så hade jag ju filter equals först. Den är mycket mer specifik. Men om jag väljer contains, då kommer den att ta med alla som innehåller ordet drän. Då gör det ingenting om jag skriver drän 45 eller drän 90 efteråt. Och på det sättet så kan jag veta vilka böjar jag ska köpa.